Jag har egentligen en helt tokig idé det här att faktiskt det lönar sig att ljuga. Men så går det till när vi tävlar i Lurifax. Varje vecka så har vi en panel med oss och den här veckans förhörsledare är Micke Dua, Katrin Sundberg och Jonas Hallberg. Varsågoda. Kvällens Lurifax. Jag brukar kalla honom för Vallentunas Bert Bacara. Välkommen, Lasse Holm. Tackar, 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 tackar. Det var en fin, ja, var en fin rubrik på mig. Alltså, du har ju många... Speciellt som han får Polar Prize i år. Ja, precis. Du har många strängar på din lyra, men hur är du egentligen som lögnare? Jag vet inte, jag tror jag är rätt... Ja, det ställs prov nu på min lögnaktighet. Jag tror att jag är rätt... svårt att ljuga, men jag ska göra mitt bästa nu. På en skala? Skala 1-10, 4. Mm. Välkommen hit. Tack. Mm. Mats Mikael. Just det. Mats Mikael, ja. Ja, Dubois. Dubois, precis. Vad ska du använda dig av för taktik? Du är ju helt ny nu här i panelen. Men jag tror jag kollar på ögonen. För den där människan kommer jag genomskåda direkt. Och som spanare och polis får man aldrig tveka att slå till. Där fick du. Ja, jag känner igen typen. Den blicken. Ja, den blicken. Katrin, ja. Du gick ju så och vann det hela förra omgången. Du körde på jag din... kör samma taktik. Det är bara att vara saklig och hård. Hård, ja, du är kvinnlig lite pratar vi om. Men det... Nej, det skiter jag i då. Det skiter du i. Du Jonas var lite sådär att du trodde inte så mycket på kvinnan. Jo, jag tror på kvinnor, absolut. Men inte på mig. Jo, absolut. Men alltså, det finns en metod. Det är nämligen så att om man ljuger... så använder man ordet faktiskt ungefär 3 gånger så ofta som när man talar sanning. Mm. Så om man bara kollar det. Det är faktiskt så. Ja, det var, ja. Ja, vi ska se hur det går för dig. Och du, Lasse? Mm. Vi får inte glömma reglerna, eller hur? Nej, det stämmer. Lasse kommer påstå 3 saker om sig själv. Varav 1 är rätt, 2 falska, eller hur? Yes. Och vi får 2 gånger 30 sekunder på att lista ut det. Förhöra. Lasse, här kommer dina påståenden. Oj då. Och så påminner vi då, alltså 1 är sant och 2 är falska. Varsågod Lasse. Är ni beredda? Ja. Jag påstår följande. Jag mutade mig ur Sovjetunionen med hjälp av en Beatles-skiva och ett paket tuggummi. B. Jag har strippat för kungen och drottningen. C. Utklädd till makaron uppträdde jag inför 4 miljoner tittare med låten Cannelloni Macaroni i italiensk tv. Ja visst, Mats Mikael Dubois, dina 30 sekunder, de startar nu. Just det här med Sovjet, när var du i Sovjet? Sovjet var 1984. Ja, 84. Och Beatles-skivan? Den hette Sergeant Pepper's Lonely Hearts Club Band. Okay. Just det, så nu strippar för kungen och drottningen. Ja. Vad sa hon då? Ja, hon sa inte så mycket faktiskt. Nej. Vad fick hon se? Hon fick se en hel del. När var det? 1987. 87. Bästa gjorde du bort det så. Där gjorde du bort det. Du säger i Sovjet, vad var det för tuggummi? Det var något rysk tuggummi. Alltså, ja, jag vet inte. Det kan jag misstänka att det är. Mm. Och varför var du tvungen att muta dig ut ur Sovjetunionen? Det var så här, precis som det är när man inte tillhör EU då, så måste man skriva in små formulär med kryss och massa saker. Det är enorma saker. Så jag skrev och skrev och skrev. Glömde detta på hotellrummet. När jag stod vid passkontrollen såg alla mina kamrater på väg till planet. Stod jag inför den ryska passpolisen. Okay. Ja, det var stenhårt. Jag kom inte ur landet. Men då tog jag fram den här Beatles-plattan. För Beatles-plattan var högvilt på den tiden. Jag köpte den där för att det var så kul med en rysk text på den. Jag tog upp den och så... Han pratar. Ja. Jonas? Det här med tuggummi, det tror inte jag på. För att jag har varit i Sovjet och då var bristvaran tuggummi just i Sovjet. Och man hade med sig tuggummi från Sverige. När var du i Sovjet? Ja, på 70-talet. Men jag tror inte det har uppstått någon tuggummi där. Så jag tror att du har fel där. Så jag du kommer ihåg fel antagligen. Eftersom du inte försöker ljuga. Väl? Du försöker tala sant. Jag hävdar att tuggummit fanns på plats. Ja, just det. Men det här strippningen, kan du beskriva varför? Ja, det var ju så att vi var på Öland. Och kungaparet har ju sitt sommarställe där. Och, Micke? Det var på Öland. Ja. Var på Öland? Det var allvaret? Nej, det var inte på allvaret. Det var på slottsruinen. Aha, okej. Okay. Men jag är inne på den här Beatles-grejen där borta, för det är så här. Du har ju varit där. Nej, men det är makaroner. Just den här var det här. Nej, just den här var det där när du uppträdde med så
som en makaron. Ja, det var precis i cannellone-makaronetid. Vi gjorde en stor video på Filminstitutet. Jag fick ett erbjudande att åka till Italien för att det här med cannellone-makaroner var så otroligt... Nu växer näsan! Ja, just! Vänd dig inte om, min gode vän! Vad gjorde ni en video på Filminstitutet? Ja. Vad spännande, hur menar du då? Filminstitutet? Det var en regissör som heter Jonas Frick. Som gjorde den här och vi fick använda... Men vad menar du med Filminstitutet? Filminstitutets lokaler. Okej, när du strippade, varför gjorde du det? Jag kände ett behov. Nej, men alltså det var på något sätt att... vi hade ju showen med Arja Saijonmaa på Slottsruinen. Och i slutet av showen så... Ja, på något sätt så bara lyftes jag upp av en ingivelse. Ställde mig upp, tog av med bränderna. Okej, du jobbar så. Ja. Så jobbar jag. Vad uppstod en slags chockeffekt då? Eller applåderade folk då när du stod där utan kläder? Ja, faktiskt. De applåderade? Ja, det gjorde de. De tyckte det var bra gjort? Ja. Men var det stark belysning eller var det skum? Ja, det är stark belysning. Är det första gången du har gjort så, eller brukar du göra så på föreställningen? Det finns ju ett inbyggt behov, men det här var första gången. Och du tyckte det bara gav mer smak? Alltså? Nej, det var inte första gången den sommaren, har du rätt i. Nej, jag hade gjort det flera gånger. Alltså jag tycker inte du är en fyra, jag tycker du är bättre än så. Alltså, jag vet ju heller inte rätta svaret, jag är alldeles konfunderad. Hur är det med? Ja, det var lite svårt, men... Kommer jag med? Alltså han gör ju ett hedligt intryck. Hela tiden. Ja. Mm. Men Lasse, du är ju... Lasse Holm är ju trevlig. Ja. Ja, nej, men det är så. Det har jag hört. Många som har sagt. Jonas Hogden ringde för en halvtimme sedan. Hur trevlig han är så ska du i alla fall gissa på vad du tror. Jag tror säkert det här med skivan och Beatles där. För du är säkert samlar lite prylar. Det tror jag säkert. Den, sen den med strippat. Nej, det har jag inte gjort. Utan jag tror på det här med AB. Det blir C. För du har säkert jobbat med Frick. Han gör väl inget mer längre, va? Regisserar och fixar. Det behöver du inte svara på. Det. Du sätter på C. Ja. Jag tycker att det föll, A föll på att det var ett ryskt eller sovjetiskt tuggummi. Det var lite konstigt att muta dem med sin egen gotter. Precis. Tycker jag. Och jag tror att drottningen aldrig skulle ha suttit kvar och tittat på dig när du strippat. Det handlar inte om dig utan om drottningen. Så C. Okej, okay, Jonas. Ja, jag delar Katrins uppfattning här om det tuggummit där. Det är en avgörande punkt. Alltså att man kan inte muta sovjetiska tjänstemän med hjälp av sovjetiska tuggummin. Kunde inte alltså, på den tiden. Och det här med strippning, det är för osannolikt. Det skulle ha väckt rabalder, det skulle ha blivit kvällstidningsdöd. Vi frågade hur långt han gick. Det var han, hur långt som helst var han. Jag frågade nej, det. Nej. Det är ingen som har frågat. Så att jag säger också att det är det här makaronikörret i italiensk tv. Det är sant. Eniga är ni i alla fall. Helt klart. Men frågan är om de har rätt. De har helt fel. Va? Beatles skriver han. Nej. Nej, jag sa inte det. Nej, just det. Det var nämligen så här att jag var på turné med Arja Saijonmaa. Och i turnén ingick ett strippnummer som en finsk koreograf och regissör hade instruerat mig att göra. Och det var väldigt svettigt första gången. Jag gjorde det bland annat på Gröna Lund inför min mor. Men detta hände på Slottsruinen. Och jag stod i mina rosa kalsonger inför kungaparet. Detta är sanning. Varför hade du rosa? Det är väl värt en applåd. Det är ju underbart, va? Det är ni på påven. Det var ju himla synd att ni inte frågade att ni ska berätta om vad de gjort det fysiskt. Va? Kan ni väl få sett den? Du kanske kan visa nu. Den finns på video. Den finns på video. Den vill vi önska oss. Fel. Ja, men vi försöker vad i fall. Jag tycker inte du ska stå och skälla på oss. Nej, då blir vi ledsna. Lasse, yes. Du har dessutom tagit med dig 3 stycken. Mm. Olika saker, och till dessa har du också 3 stycken olika påståenden. Det har jag. Och jag börjar med den här vackra trumpeten. Som är en väldigt starkt förknippad minne. När jag var 14 år så fick jag chans och äran att spela på Berns ihop med mitt band, mitt skolband. Och den stora stjärnan på Berns denna kväll var Louis Armstrong. Så jag har lett med Louis Armstrong kan jag säga. Jag brukar säga det också. Sen har vi dessa... badbyxor som väcker fantastiska minnen. Jag har nämligen spelat Hammondorgel för Bill Cosby iklädd såna badbyxor. Jojamensan. I Acapulco till och med. Och sen har vi den här lilla flaggstången. Den är väldigt speciell. De kan inte ligga ner, Lasse. De ska stå. De ska stå upp. Ja. Badbyxorna. Vi gör det så här. Så. De här får inte stå. Men i alla fall, det var så att jag har hissat upp min mattelärare i en flaggstång och därför står den. Och det hände i 8:e klass. Yes. Mm.
Jag hade påstått att vi får hissa flaggan lite högre. Det ser så dystert ut. Ja, den ska vi inte. Jag hissa flagga har man gjort för. Katrin, ja, det har nu jag är din tur att starta. Är du beredd? Ja, visst. Dina 30 sekunder, de startar nu. Ja, det måste ha varit en väldigt tunn och späd matematiklärare. Nej, det var så här faktiskt. Att det var inte bara jag, det var hela klassen. Denna mattelärare hade förföljt... Jo, fast det spelar ingen roll hur många ni var. Ja, vi var väldigt många. Orka och... Nej, man hade gjort en snara. Han hängde inte högst upp, han hängde kanske här nere. Men han... fötterna var ur backen i alla fall. Ja. Och hela klassen var med och slog, eller drog i det här repet. Var han ledsen slog. Eller? Han var väl mest förbannad där. Ja. Mm. Jag tror han minns det om han tittar idag. Var festen är just liksom... Nej, foten. I foten. Mm. Jonas? Vad heter han i förnamn? Rune. Ja. Det låter sannolikt. Den här trumpeten, alltså, heter inte killen Louis Armstrong egentligen? Alltså med S. Jag menar, om man har träffat honom så borde man känna till det. Stavas allt med S när jag undrar, men inte uttalas Louis Armstrong. Jag tror fan, jag vet inte vad bäst revisor, men okay. Och jag menar, om du har träffat honom så borde du ha liksom uppmärksammat. Jag sa att jag hade spelat tillsammans med Louis Armstrong på Berns. Inte att jag hade träffat honom. Hur många meter därifrån var du? Ja, jag var väl ungefär i samma lokal. Hör om det var flaggstång. Stanna upp i den flaggstången så måste han varit liten. Mycket liten. Ja, alltså det här med, vad kallas Louis Armstrong? Louis Armstrong. Nej, han har ett smeknamn. Ludde. Nej. Satchmo. Ja, just det. Och det var på Berns. Hade de stora kristallkronorna där inne då? Ja. Hur stor var den från 1 till 16? Jag var 14 år. Ja, du har ögon. 14 år. Men de hade stora kristallkronorna. Ja, det hade de inte då. Och sen just att spela Hammondorgel. Vad var det för Hammondorgel? Det var en riktig Hammond. Har du läst? Varför spelade du med honom i badbyxor? Jag spelade inte med honom, jag spelade för honom. För honom? Mm. Varför hade du badbyxor? För det var varmt. Därför det var varmt. Vad spelar du för låt? Ja, vi spelar flera låtar. Georgia on my mind. Georgia on my mind. Georgia on my mind, that's the way... Men när du säger att du spelar för Bill Cosby, hade du bjudit in just honom och bett honom sätta sig 2 meter framför pianot? Nej, det hade jag inte gjort. Utan han bara råkade vara i publiken alltså? Nej, det var han inte. Utan vi blev ombedda att... Vilka vi? Mitt band och jag. Hur många var ni då? Vi var 5 stycken. Och då sa Bill Cosby, I would like to hear that. Nej, det sa han. Han har lite hesare ut. Ja, just det. Nej, det sa han inte. Nej. Men det råkade bara bli så. Det här var en ren slump. Ta fram trumpet och dra en trullut för att höra snabbt. Ja, äntligen. Jag tror han har tonen. Där. Ventilen då, du är värd. Det var 39 år sedan. Du måste ha lärt att spela efter radion, eller hur? Fick med störningarna. De där ventilerna godkänner inte. Nej, men det där lät intressant. Och sen det här med badmyxorna och flaggstången. Den där flaggstången. Han, vad gjorde han när han var upphissad sen? Vad sa han sen? Han... Ja, vad gjorde han? Han skrek, släpp ner mig. Ja, okej. Okay. Ja, jag jobbar så. Det är bra. Ja. Det är troligt. Usch, vad lurig du är. Är det? Jag har något fruktansvärt. Du, vilket år var Louis Armstrong? Nej, nu får du inte fråga mer. Ja, men jag kan svara bara. Nej då, jag kan inte leka lite. Han är en trevlig. Katrin? Ja? Vad säger du? Oj, det här var svårt. Ja. För att... jag tror att du kan spela bättre trumpet. I alla fall kunde vad du gjorde där. Jag har för mig hört det. Kan vara så... Det där med badbyxor är så tråkigt. Så att det är... hoppas jag att det inte är bestämmer. Ja. Jag tror på A. Han spelade trumpet när man var 14 år. Jonas? Ja, det står här, jag har spelat Hammondorgel i badbyxor. Det är väldigt ovanligt att Hammondorgel har badbyxor. Det tror jag inte på. men och det där i 8:e klass, det låter för osannolikt. Det är någon slags Emil i Lönneberga sväng alltså. Nej. Nej, jag kan tänka mig att han har råkat vara i samma rum som Louis Armstrong. Alltså, det, visst. Du kör mästet ur hela vägen. Samman här, se vad du... Nej, jag tycker så här. Jag tror stenhårt på trumpeten, men jag ska vara lite wild och crazy. Okay, så här. Ja, det får man vara när man har en förundersökning så här. Ja. Det här med badbus, det är så osannolikt. Så jag tar på det. Det finns inget annat att snacka om. Det är bara så. Flaggstång? Nej. Du kan ju spela, you got the tune boy. Men jag tror på badbyxor för det som... Han har spelat Hammondorgel. Ja. Nå, no, ja. Du vet. Ja. Micke får rätt. Nej! Är det så? Ja. Jag befann mig i Mexico City, spelades på en nattklubb.
Den kvällen så kom det fram ett produktionsledare för ett produktionsteam som sa att you play damn good guys, you wanna come to Acapulco tomorrow? Bill Cosby, we're gonna have a... Vi ska ha ett intern party för vår stjärna Bill Cosby. Jag visste inte vem Bill Cosby var, men på den tiden sa jag aldrig nej till någonting. Så att en lastbil raggades fram, vi plockade in hela instrumentuppsättningen, åkte i 40 mil på flagget ner från Mexico City till Acapulco. Där spelade vi på Las Brisas altan inför Bill Cosby och produktionsjäget i badbyxor. Du får det. Jättetrevligt att ha dig här, Lasse. Du var en mycket, mycket god lurifax, måste jag få säga. Tusen tack. Och tack, panelen. Vi ses igen om en vecka. Hem och fundera ut nya taktiker. Var inte orolig. Ja, det är bra. Härligt att höra. Tack så mycket. Vilken förhörare vi har fått i Smullo. Ja. Han är livsfarlig. Herre, hjärta i min lilla låda du. Konstapel Koppar. Vad var det där för hemmagjord sak? Svordomsväg, va? Jäklar i min lilla låda. Ja. Hur är det med er? Får jag fråga dig? Alltså hemmagjorda svordomar. Har ni några sådana? Amanda? Shit, scheisse brukar jag säga. Min morfar brukar, han vill inte svara, så han brukar skrika snor. Snor? Ja. Snor är bra. Jag har precis samma, jag har inget så här hemmagjort som jag kommer på, men däremot järnspikar var hemma. Det var ju milt. Ja, absolut, helmässigt, men ändå ett istället för svordom. Du då, Stefan? Ja, men min fru säger bra, hon kommer från Norrbotten. Ja. Så här, massa tjasken. Att tjasken har pissat på en, det är någon så här uverk. Ja, men man är lat. Okej. Okay. Sådana där. Men och så är nu är det Gocke där i Nickes. Då är det liksom kört. Charlotte? Alltså hemma svär vi på italienska. Ja, det är och det, ja, men det känns rätt befriande på något sätt. Fangole. Och det är ingen annan mer än de som förstår sådär. Så det känns rätt skönt. Det kan man säga i en situation där man inte riktigt får svära sådär. Hörrni, programmet börjar lida mot sitt slut. Men vi slutar så ska vi ta och presentera några herrar som är väldigt, väldigt bra på det här med hemmagjorda svordomar. Själv så brukar jag säga attans kadaver. Det är mitt ord. Vi ses om en vecka. Hej då. Hej då. Din satan, satan, du din satans helvete. Jävla skit, jävla skit. Bonlurk, leviga skurk, yngliga parasit. Pottsork, snuskiga sork, din ruttna rot är full av kork. Av skum, spatti och krum, du är så jävla dum. Din usla gam, din slämmige torsk, förnicklade patskade skunk. Förbanne mig, lägg, ägg, slibbiga dräck, skit över lovan dit. Slas, hat, ditt vidriga as, piss och pest och senapsgas. Toppro, hel idiot, fan vad du bär emot. Din sabla bort, ditt feta arsel, vågar dig aldrig mer hit. Attans skitstrapp, hör du dit. Satan. Helvete. Helvete. Helvetes jävla skit.